Tjena, det här är Nora från Nontic. Och förra året, 2009, så var jag nominerad som årets osignade artist på Manifestgalan. Och den gången så vann jag inte, men det betydde jättemycket för mig att vara med där, för att det sporrade mig att fortsätta jobba. Och under 2010 så blev jag signad. Och i augusti så släppte jag min första debutsingel som heter Quiet. Och just nu håller jag på att jobba med min debutplatta som kommer heta Love Machine och som släpps nästa år. Och jag vill bara hälsa till alla er där ute som fortfarande är osignade och kämpar att ni ska jobba på och kämpa, så kommer det gå bra för er. Ha det bra!